Hej och välkommen till en ny video. I dagens video ska jag tipsa er om bra böcker som man kan läsa om det är kallt ute, som nu när det är vinter så är det kallt ute, eller om det är en dag då det är snöstorm som du får kan vara på vintern, eller om det är en regn eller om det är en regnig dag på sommaren och sånt där. Så att eller om man är hemma och sjuk. Jag tror liksom tips om bra böcker som man kan läsa när det är som när man inte vill vara ute, om det är dåligt väder eller om man är sjuk eller någonting. Då ska jag tipsa er om böcker. Eller om man är på en resa, alltså om man är på en bilresa och ska åka bil långt till fjällen eller någonting, så ska jag tipsa er om böcker man kan läsa i bilen. Eller om man ska åka tåg, så kan man läsa böcker. Eller på bussen. Så jag ska tipsa er om böcker som man kan läsa ja, när som helst liksom. Så kom tillbaka snart. Första boken jag tänkte tipsa om, det är en bok för de som är alltså vuxna, fast typ ja, vuxna som kanske ska åka på en jobbresa. Som kanske ska ut och flyga eller åka tåg med jobbet någonstans. Då tipsar jag om den här boken. Den här har jag lånat av min mamma. Det är en jättebra bok. Den heter I dina händer. Och den är jättespännande och bra. Så, och så är det en sån här text. Så gillar man när det är, om man gillar böcker som är ganska tjock. Och om det, och man gillar sån här text. Så är den här väldigt bra. Jag kan läsa på baksidan vad den handlar om. Det är någon timme efter larmsamtalet hämtas 14-åriga Dogge till förhör. Jämnåriga Billy är skjuten på lekplatsen där de brukar hänga med som små. Dogge höll i vapnet. Den arrangerade lokalpolisen. De ensamstående mammorna, ägaren av livsmedelsbutiken på torget. Ingen är skonad i ett samhälle där våldet tar över och barn dödar barn. Och vad behöver göras för att det inte ska hända igen? Den är här. Väldigt spännande. Så den kan jag tipsa om till ni till vuxna. Som kanske ska åka på någonting. Göra någonting med jobbet. Alltså åka iväg med jobbet typ till fjällen eller någonstans. Så kan jag tipsa om den här. Väldigt bra vuxenbok. Det kan jag rekommendera. Kommer tillbaka snart. Och nu tänkte jag tipsa om en bra bok för barn som är lite äldre. Jag ska säga att, vad ska jag säga, åldern på den här. Typ 11, 12 år eller någonting. Från typ 12 år, 11, 12 år. Jag skulle läsa den här som 11-åring eller 12-åring. Det beror på hur mycket spänning man gillar. Men den här tipsar jag för er som är lite, alltså yngre barn men ändå lite äldre än de allra yngsta. Så den här skulle jag tipsa om. Den heter Rum 213. Den är väldigt spännande. Den finns som film också. Som den kan jag rekommendera. Både boken kan jag rekommendera och jag kan rekommendera filmen. Den är väldigt bra som bok och filmen är lika bra. Den är lite mer i boken i alla fall. Jag kan läsa vad som på baksidan som vad som står. Den här natten vaknar både Meja och jag av Beas kärande skrik. Hon satt i sin säng med kudden hårt tryckt mot ansiktet. Du drömmer bara, viskar jag. Här är inget. Bea skakar på huvudet bakom kudden. Det var ingen dröm, sa hon tyst. Jag såg henne på riktigt.
Varför händer det så konstiga saker i rum 213? Rummet som Meja, Bea och Elvira delar på kollot. Och vem är den vitklädda flickan som bara Bea kan se? Så det är en väldigt spännande bok. Jag har läst den här. Jag vet inte hur många gånger. Jag har läst den kanske mer än 2-3 gånger. Och det är ganska bra text. Texten är så här. Så det är väldigt bra text. Och den finns som ljudbok också, tror jag. Den ska finnas som ljudbok. Så jag kan tipsa om både boken och att se filmen. Väldigt bra bok. Rekommenderar. Och den här boken är ganska ny. För den har precis kommit, inte precis, men ganska nyligen kommit ut. Och den är också bra, spännande. Det är nästan lite så här samma stuk på den här boken som på rum 213. Att det händer saker, så här spännande saker. Heidi stannade tvärt mitt på golvet. Ljudet kom från vaggan som det hade fått av Bill. Den gungade sakta från sida till sida. Som om någon knuffade på den. Men ingen mer än Heidi var där. Det hände märkliga saker hos Heidi på hovnäset. En snickare har hittat en gammal barnsko och en leksak under hennes sovrumsgolv. Natt efter natt rasar ett förfärligt oväder. Och Heidi hör hur någon smyger omkring i huset. Det enda som känns bra är att det kommer ett pariserhjul till hovnäset. Ägaren heter Bill. Och hyr ett rum i Heidis källare. Men det är någonting som inte stämmer. Farmor verkar livrädd för både pariserhjulet och Bill. Och snart förstår Heidi att något mycket otäckt hände för länge sedan. Något som är på väg att hända igen. Alltså ni hör ju hur spännande den här boken är. Och den är ganska ny. Så den tipsar jag om. Väldigt bra bok. Och här kan jag tipsa om. Ni som gillar typ Harry Potter. Ni har säkert sett filmerna Harry Potter. Läst de gamla böckerna om Harry Potter. Jag kan tipsa om den här boken. Kan jag väl tipsa om. Om man gillar sådana här som liknande som Harry Potter. Barry Trotter och den skamlösa parodin. Så om man gillar någon form av Harry Potter, då skulle man nog gilla den här, för det är en liknande berättelse. Denna bok är skriven helt utan tillåtelse och har inte blivit godkänd av eller författaren till böckerna om Harry Potter. Är ett av... Okej, den här boken är skriven helt utan tillåtelse. Okej, då vet ni. Den som har skrivit den här boken har inte fått tillåtelse av författaren som skrev Harry Potter. Det må råda oenighet... jag orkar inte läsa baksidan. Men den är i alla fall bra. Den kan jag tipsa om. Den är ganska tjock också. Och den kan jag tipsa om. Men jag orkar inte läsa boxen alltså. Men jag kan... Nu kan vi ta lite mer... böcker. Snart kommer tillbaka. Till er som gillar kanske lite mer... Vad säger man? Bilar. Lite mer... sånt. Då har vi en bok här som heter... 100% Rost. Och då tänker man... är det en bok som man kan läsa? Eller är det bara... bilder och sånt där. Nej, texten är ju så här. Det är ju text.
hela boken, alltså seriöst. Det är ju inte en sån här bok som man tänker bara, ja, 100% röst, då ska man kolla på bilder på bilar. Ja, nej, det är en bok du läser. Jag kan läsa på baksidan. Osman drömmer om en egen epa. Hans föräldrar förstår inte alls varför någon skulle vilja köra runt i en gammal långsam bil. De tycker att han ska fokusera på skolan. Han får ta körkortet, men inte köra epa. Det fattar faktiskt inget alls, tycker Osman. Så får Osman reda på att det står en gammal rostig Amazon vid ett torp. Han kan få köpa den, men pengar har han inte. Inga han kan få tag i på ärligt väg. Så ni hör ju, den väldigt spännande. Det är en som vill ha liksom en epa. Men föräldrarna tycker inte att han ska ha det. Och det kan ju många känna sig in i. Man vill ha någonting, men föräldrarna tycker bara, nej, det ska du inte ha. Du får vänta tills du blir lite större och bla bla. Man kan känna igen sig i där. Just nu är jag med iPad. Snart tillbaka. Så, det här är en bok som jag köpte igår. Som om man gillar kärlek och sånt där saker som heter, och den här boken heter Kanske ihop. Och om man gillar kärlek eller ja, massa saker, så kan man jag tipsa om den här. Maiken och Ivan hade en dial. De skulle låtsas vara lite ihop. Då skulle alla i klassen, särskilt Tessan och Belinda förstå att Maiken missan inte var en fiolspelare, spelade tönt. Nu är överenskommelsen över. Maiken och Ivan är bara vänner. Men varför pirrade det så i Maikens mage när det möts i korridoren? Och så ser texten ut så här. Så det är ganska bra text. Inte för lite text och inte för stort, utan lagom text skulle jag säga. Snart tillbaks. Och det var en bok om man gillar kärlek. Så. Nu är det mer äventyr. Den här boken har jag fått av min pojkvän. Hon som har skrivit den heter Ylva Helen. Det är många som kanske, jag kan visa bilden här på henne. Många känner säkert igen henne. Programledare för barnprogram på Lompa och sånt där. Hon har i alla fall skrivit den här boken. Hur bra som helst. Jag kan läsa om den. Ge mig det balsvonda barnet, så kan ni få evigt liv. Som en viskning kryper budskapet in över land i Ylvania. Vem är det balvodsande barnet? Vem vill åt det? Ett år har förflutit sedan Alba och Stella, Giro och Adrian besegrade Master. Men Giros lillebror Rott har ännu inte vaknat ur sin koma. Orsakad av matters gift. När de fyra barnen i väktarkärnan får vetenskap om ett sätt att väcka Rott, bestämmer de sig för att trotsa självaste äldsterådet. Beslutet leder dem på en resa långt ut på havet till Vanias hjärta och virvalgraven. Och ännu en legend där alla fyra måste hjälpas åt för att klara uppgiften och för att överleva.
spännande, eller hur? Snart tillbaka. Nu kan jag tipsa om den här boken som min pojkvän håller på att läsa. Det är också sån här fantasybok. Den har min pojkvän på att läsa. Han tycker den är jättebra. Det här är bok nummer 9. Det är en serie. Men en bra bok tror jag min pojkvän tycker. Jag har själv inte läst den. Men min pojkvän säger att den är bra. Jag får fråga honom om den är bra. Ni ser ju, han har ju läst liksom. Det här har han läst. Och det här har han kvar. Ni ser ju skillnaden. På vad han har läst och inte läst. Så här mycket har han läst. Och så här mycket lite så här har han kvar. Så han har läst ganska mycket i den. Men jag kan läsa på baksidan vad den handlar om i alla fall. Och ett tips. Läs första boken istället för bara hoppa in i nians bok. Utan börja med första. I många år har skandinaverna haft kontroll över stormhavet. Och sett till att farvattnet är trygga från sjörövare. Men plötsligt slår fiender till och saboterar stora delar av det skandiska flottan. Och skeppet var vid vinden. Broderbandet hägrarna ger sig av för att hämnas. Men snart upptäcker de att piraterna använder skeppet för att plundra och plundra byar längs kusten och ge skandierna skulden. Då förstår Hal att hans besättning att uppdraget är mycket större och farligare än det först trodde. Så den är väldigt spännande. Men jag tipsar om första boken. Det här är ju en bok nummer 9. Men ni ska, om man ska läsa den här. Vi läser den här boken. Så läs första. För det är som din serie. Så vill man ju läsa liksom första boken. Så snart tillbaka. Och så kan jag tipsa om den här. Som jag precis har börjat läsa. Som jag har precis lånat på bibblan. Väldigt bra bok faktiskt. Jag tycker det jag har läst hittills. Just det, jag glömde visa. I den här boken som jag berättade om tidigare. Så ser texten ut så här. Så ser texten ut i den boken. Och i den här boken ser texten ut så. Jag kan visa er lite mer noga sen. Men i alla fall. Så den här boken håller jag precis på att läsa. Det var som att gå ut i en het bastu. Det gick nästan inte att andas. Se upp. Jag duckade när någon kom flaxande emot mig. Men var inte tillräckligt snabb. Det brände till på kinden. Lara, flygvärdinnan, fick tag på min arm. Fågeln vände och slog med vingarna. Bort över terminalen. Efter följde en svans med fåglar. Så börjar Tures första minut i Zimbabwe innan mormor kommer och hämtar honom på flygplatsen. Vid lägger elden får han kompisen Tom höra en fantastisk saga om en ond häxdoktor och om förtrollningar. Efter den kvällen ställs allt på ända. Tom försvinner och en mystisk jättehäst visar sig. Är sagan sann? Kan en häxdoktors förbannelse leva kvar i 300 år? En gåtfull kvinna och gammal pergamentrullar leder dem vidare i pusslet som i slutändan visar sig vara en av Afrikas bästa mysterier. Spännande bok, eller hur? Så den här kan jag tipsa om. Den håller jag på att läsa precis
just nu. Så den kan jag tipsa om. Så. Jag tror att jag visade texten i den här boken. Jag vet inte om jag visade den i den här boken. Men texten ser ut i alla fall så ut. I den här boken ser den ut så. Den här tror jag visade texten på. Japp, det gjorde jag. Och det är samma sak som i den andra. Det är text, i den här boken så är texten så. Och så. Så är texten i den boken. Och den här boken har ju visat den att texten är ganska mycket text. Och sånt. Och den här boken, i den här boken är texten så. Så det är ganska mycket, ja men det är som vad man känner för. Men det här är lite boktips på om man... Kom snart. Och här, då har ni lite här boktips på, ja men om ni ska... Om ni är hemma, ligger hemma och är sjuka, eller att det är så kallt som man vill inte vara ute, eller att det är snöstorm, eller att det är mitt på sommaren, värsta regn och vädret, eller att du sitter i en bil på väg, vi säger nu när det fortfarande är vinter så är det säkert många som åker till fjällen. Så om man sitter i bilen på vägen till fjällen vill man kanske ha någonting att läsa. Så det är böcker som jag kan tipsa om, som man kan läsa i bilen. Du kan läsa om du ska iväg och åka om du åker tåg, om du ska ut och flyga, eller om du är hemma och ligger hemma och är sjuk, eller om det är iskallt ute som nu när det är vinter, eller snökaos som det kan vara på vintern, eller på sommaren om det är superdåligt väder ute. Då kan jag tipsa om att man om de här böckerna. Så. Om ni gillar det här att jag berättade lite boktips, så glöm inte att trycka tummen upp. Eller ner. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och glöm inte att skriva i kommentarsfältet om ni vill att jag gör sånt här fler gånger. Och ni får gärna skriva så här. Jag ser ju många videos här där de får en dagens fråga. Så ni får gärna ställa en dagens fråga till mig i kommentarerna. Så kan jag ta upp det i videoserna. För jag funderar på att göra det. Ta upp sådana frågor, en dagens fråga i videos här. Men jag har inte fått någon dagens fråga eller någonting. Så ni kan gärna kommentera en dagens fråga i kommentarsfältet här nere. Så syns vi nästa gång i en annan video. Så glöm inte att trycka tummen upp eller ner. Och glöm inte att trycka på prenumerationsknappen och skriva en dagens fråga i kommentarsfältet. Så syns vi nästa gång. Hej så länge, hej då!